Hej på er, välkommen till McGrill. Eller McRill som hon egentligen heter. Det här är första inlägget. Och jag tänkte bara visa er runt lite grann, lite snabbt hur hon ser ut. Ni kommer få se lite från utsidan, lite från insidan. Jag har redan börjat rivit en hel del. Tyvärr kan jag inte önska att jag hade kunnat visa mycket mer. Men just nu så står jag på soldäcket. Nu har vi solen åt fel håll, men ja, ni kan ju se lite grann här hur hon ser ut. Tyvärr är hon i ganska dåligt skick invändigt. Taket är i princip helt slut. Låghaustaket. Det har läckt in vatten och hon har ruttnat genom åren. Som sagt, här kan ni se hur det sviktar. Det här är helt slut. Jättetråkigt, men det här ska vi göra någonting åt. Idag ska vi lyfta av taket, är det tänkt. Så ni kommer få hänga med lite grann på den resan. Där har ni McGrill från utsidan. Ser man det väldigt speciella akterruffstaket där som är ett soldäck. Eftersom det här är den första båten som byggdes, det var nummer 1. Så är hon byggd i trä på överbyggnaden som är plastat med ungefär 5 mm plast. Hon är alltså mycket högre i akterspegeln än vad andra Albin 30 är. Och det gör ju att det blir till ett platt tak som sagt där uppe där man kan sätta upp stolar och allt möjligt mysigt. Ja, som ni ser här har den lyckats riva ut en del av inredningen här uppe. Här är en U-soffa normalt sett. Och det är luckor och grejer här uppe. Vi tar en tur ner i här nere också. Som sagt, hon har börjat att bli strippad. Köket har förlorat sin charm, men det ska byggas upp igen. Här inne har vi tyvärr fukt. Har trängt igenom utifrån. Jättetråkigt. Det har även kommit fukt uppifrån. Här är toaletten. Tråkigt är att här inne i träet har det också kommit in vatten för att fönstren är förmodligen otäta. Och det har också medfört ruttning då. Så där behöver vi göra någonting åt.
det där kommer lossna så det sitter inte fastskruvat. Ja. Så. Ja, släpp efter!